På den här övervakningsfilmen syns hur Zoran Radovanovic skojar och skämtar med en annan kund innan han köper 4 flaskor tändvätska. Enligt polisen är det den tändvätskan han använder när han senare tänder eld på det hus där han misshandlat ett par i 70-årsåldern med ett baseballträ. Kvinnan ska fortfarande ha varit vid liv när huset tändes på. Vad gjorde du av de här flaskorna sen? Förbrukat, hemma. Du har förbrukat de här flaskorna? Ja. Och när har du förbrukat de här flaskorna? Ja, det kan jag inte säga exakt, men det är ju hemma. Jag har grillat och det är så jag har förbrukat dem. Jag kan inte säga vilka dagar det är. Nej. Har du förbrukat alla de här 4 flaskorna? Det vet jag inte. Zoran Radovanovic, som erkänt dubbelmordet, berättar i tingsrättens förhör hur han åkte hem till paret i Norra Hammar med champagne och räksmörgåsar. Efter att ha druckit kaffe med mannen gick de till mannens dator. Radovanovic ställde sig då snett bakom mannen vid datorn och slog mot hans huvud flera gånger med baseballträt. När kvinnan kommer in i rummet och ser vad som hänt ger han sig på henne också. Rättegången mot 51-åringen inleddes i slutet av förra veckan och Radovanovic är förutom de brutala morden i Norra Hammar också åtalad för ett dubbelmord med liknande tillvägagångssätt i Hökensås, vilket han nekar att han är skyldig till. Enligt åklagare Pernilla Törslef är motiven till morden i Norra Hammar ekonomiska.